Hej och välkommen till mxbgolf.se. Jag står här på Valla Golf & Country Club tillsammans med Fredrik Brandt från Callaway. Under 2021 så är det Callaway som gäller för mig och jag ska prova ut nya klubbor för i år. Med din hjälp, Fredrik. Jag har gett dig en tuff uppgift. Jag ska ha mysiga klubbor. Det är mitt mål. Ja, det kommer inte vara några som helst problem. Nej. Vi ska se vad vi hittar. Är det okej med att flytta på löven? Ska jag ta ut lövblåsen? Ja. Kalla in Emil som får göra så. Ska vi be Emil om hjälp sen? Ja. Jag behöver något större. Jag behöver något att värma upp med. Vi börjar med Järnsjö. Ja. Nu är det inte alls jättemysigt. Men det är nog det är nog lite vad du är van vid. Ja. Det är TCB, en kontroll med ett stiftskaft. Perfekt. Och är det siffror du känner dig bra med här? Carry, klubba, total. Jag säger väl som alla. Jag brukar ju kalla Järnsjön ungefär någonstans runt 148-150 meter med en bra smäll. Strax under 90 MPH om jag svingar som jag vill göra. Nej, men det här är väldigt... Alltså, är det standard längd och lie idag? Jag är standard... Jag tror det. Ja. Längd vet jag. Lie är jag faktiskt osäker på. Det var så länge sedan jag... Det är inte omöjligt att du har lite flättare. Nej. Men drar du dem? Jag spelar ju drå vanligtvis. Men de där vill jag faktiskt skylla på vinden. Jag kan säga att vinden inte är snäll mot en dråre här idag. Ja, men då har vi ju, du har lagt dem på bra samma ställe där. Jag känner ju ändå, men jag får ju lite känsla här av den som jag sagt till dig tidigare, att det här känns lite mycket jobb. Ja, och det är det ju också. Så då har vi Apex Pro'n här. Ja. Så är det bara att se lite snällare, behöver inte jobba lika mycket. Det ser ju fortfarande typ likadan ut, ja. Alltså här nere. Det är nästan allt från svingvikt till allting borde vara identisk som förra egentligen. Ja. Så det sitter bara i huvudet på Max. Det är... Fasen, bra slag. Nej, och för att göra det då som du bad om lite mysigare. Ja. Lite lättare. Ja, nu känner jag, nu försöker jag ändå hålla, men jag kan ju gå på den här lite vad jag upplever som hårdare. Det ligger på 87 i sving ungefär. Ja. Men det är inte så du vill spela egentligen. Jag kan ju ta mig upp dit, men jag vill ju inte känna att jag måste det. Nej. Jag tränar för lite för det, alltså för att få den liksom... Ja, men du ligger ju någonstans gränsen mellan stiff och X i så fall. Jo! Ja, precis. Det tycker man alltid om att höra. Fast du ska ju inte behöva ta i heller, du ska ju mysa golf. Ja. Nej, men sen vad som händer inom skaftvärlden. Så vi producerar ju bara klubbhuvuden. Ja. Och inom skaftvärlden så kommer det ju hela tiden nya grafitskaft. Mm. Nytt från Mitsubishi som heter MMT. Ja. Så grafit med metal mesh, så det är... Det låter nördigt. Det är grafit blandat med stål. Ja. Jo, så vi är mitt emellan typ. Det ska bli mys. Mys. Och så är det fortfarande på Pro-modellen just där, ja. Då. Jag gillar ändå den känslan typ 100 gånger mer, för det känns som jag inte ens behöver. Det känns som jag inte behöver göra någonting och hålla hastigheten uppe lika. Och kollar vi på allt från då carry, spin, så är det nästan bättre kontroll på just den. Jag tar bort den, du skickar på lite där. Nej, ja, det kan du få göra. För den, jag ville bara visa dig att jag också kan, det är inte bara Emil som kan så långt. Nej, det var bara 50 meter kortare än honom, men det... Jag har faktiskt också gjort en skillnad, vilket inte riktigt var optimalt där. Var det Lion du? Exakt, ja. Så vi ska ändra. Du har ju faktiskt, om du kollar på kontrollen på de två. Ja, de blandar ju typ på och du har lagt det, så har vi dem på varandra. Men så det ska se ut, ja. Ja, och sen har du ju, alltså, om du fortfarande kollar så tidigare när man har använt grafitskaft så har man inte kunnat få exakt samma spinkontroll, men nere till höger där. 6,5 med spinn med sjuan, ja. Med de här bollarna, så det är det. Vad är det man ska sträva efter? Finns det något sånt? Det är som vanligt. Alltså, jag får mycket tidigare har om... ju alltid snacket var ja, men, 7000 med sjua, 6000 med sexa och så vidare. Men allt mellan 6,5 och 7,5 så har du bra kontroll. Mm. Mycket mer pratas ju om landing angle. Ja.
Jag ska lägga till den här också, så har vi den. Och där är det allt över 45 eller egentligen närmare 50. Så kommer du vara, få stopp på bollen på green. Ja. Där. Och den sista hade du 52 på. Vilket gör att du får inga problem att han kommer hoppa till och med på valla, så skulle du få stopp på greenen. Jag har märkt att sand just nu behöver jag all... Ja. Men, och jag skulle säga att det här är en rätt vanlig grej jag ser även hos, när jag har lektioner. Ja. Många golfare som liksom... Jag vet inte om det är längden på, eller jakten på längden eller vad det är, men man har väldigt, så att komma in med typ 30 grader mot green med 7-8, ja, med noll spin. Alltså, då förstår jag att man inte lagar nedslagsmärkena, för de landar ju på greenen så stannar de 10 meter bakom. Exakt. Okej, okay, nu har vi ändrat lajen igen, eller hur? Ja. Den såg jag. Det gillar jag nästan bättre, den flykten också. Men bra, för den såg inte jag. Så, nej, den är mitt i. Ja. Förmodligen på exakt samma ställe du har lagt de flesta andra just nu. Ja. Lite längre faktiskt. Ja. Känns ju bra. Har du spelat blad när du har varit yngre? Jag har spelat blad en gång i tiden. Det har ju varit mina favoriter. Jag är väl som alla andra nog, för att den här är jäkligt vacker att titta på. Ja. Men blad är blad. Alltså, men... jag kan säga så här. Mindre spridning. Så fort vi satt i det skaftet. Ja. Jag gillar, alltså jämfört med stålskaften, så jag gillar ju, det där jag söker, det har jag ju sagt till dig också. Men det där är ju... Jag måste hitta ett bättre ord än mys, det går inte att kalla det mysgolf. Jo, nej, det behöver man inte göra. Men golf. Det är bekvämt, det ska, ja, du ska liksom... Oftast när folk säger, och man står i en sån här fittingmiljö, så säger många, nu ska jag ta i. Ja. Och de ökar 0,5 i, ja, klubbhastighet. De spänner kroppen, de tar i åt fel håll. Men när de känner att men nu tar det lugnt, då får du oftast med kroppen och allting blir bättre i världen också. Men då tar vi MB med MMT-skaftet och ser vad som händer. Det här är en vacker golfklubba i alla fall. Jag vet inte vad den träffar. Nej, det är en jäkligt bra fråga. Vi kan kolla på, ja, impact location. Det kändes, men, som att stack iväg jäkligt fint, men... Du träffade nog lite tunt, för spinnen var lite mindre. Ja, kanske bara kollar vi tunn. På impact location så har vi den på lite, ja, låg. Ja. Det var 2 av 2 nu. Alltså, de flyger jättefint med tanke på att träffa dem. Det är nästan så att du slår den här längst. Det är en intressant... Men du ligger runt 150-154. Snittet med alla är ju runt 150. Så, ja. Vackert. Ja, men jag är ju inte... Jag vet ju att det finns klubbmodeller som skulle kunna hjälpa mig från 160 om jag skulle vilja. Men även med myset. Jag får jobba lite på bollträffen, men... Känslan är väldigt positiv i klubban. Du slår ju alla modeller. Vi har, ja, provat då Apex TCB som är, ja, Tour Cavity Back. Lite snällare än en blad. Vi har provat bladen och vi har provat Apex Pro. Mm. Pro då som är ihålig, gjord för lite mer hjälp. Kollar vi på jämförelse så får du ungefär liknande värde med de olika. Ja. Pron får du lite mer bollhastighet så den går lite längre men fortfarande ungefär samma spin. MMT-skaftet gör att du faktiskt får bättre eller mindre spridning. Mm. Så att det är ju egentligen mycket handlar ju om vad du gillar att kolla på. Ja. Skaftmässigt så tror jag MMT funkar hur bra som helst, speciellt om du ska... Precis. Alltså den... Det ligger runt 90, mellan 85 och 92 då har du varit uppe på. Och längden är inte viktigt, va? Det är mer viktigt att alltså det ska jag, liksom... Jag vill alltså 150 med en sjua, carry. Bra. Är väl någonstans det, ja, som... Ja, men om jag vet ju att det där jag ligger, så sagt, jag förstår att om vi byter till en annan modell... Det finns ju ytterligheter, så att... Ja. MB:n här då, säger inte att det är helt rätt, är ju... 34 på järnsjuan. Mm. Så det är ju mer åt det klassiska... Ja. Hållet, och det är ju lite mer för att det behöver man fart. Sen har vi en klubba då som heter Epic och då är vi ju även den ihålig som Apex Pro, men den har betydligt mycket mer
flexigare face, den har mer tungsten. Mm. Den kommer generera mer bollhastighet. Där kommer du kunna mysa, men du kommer kanske behöva spela 4 wedgar istället. Eller kanske till och med 5 wedgar. Det är ju... Vi förväntar oss att den här landar borta i husen som jag hörde var 300 meter bort. Men... Precis, det är nog hustaken där, 317, vad sa vi? Oj, det där var någonting annat, ja. Jag kan ju säga, ja, den är nästan där borta alltså. Svinghastigheten ökar, ja. Bollhastigheten ökar, ja. Brutalt. Och spinnen går ner lite också. Det här är ju en sån klubba man ska ha bara för att. Är det en bra anledning att byta klubben, tycker du? Bara för att. Bara för att. Nej, som du sa, du pratade med Emil, han har spelat han i järnfyra. Och han sa att den skickar han ju på liksom som en driving iron. Just att bollhastigheten är ju så het. Men ja, för dig så blir det för lite spin. Ja. Du hade en landing angle på 47 så att... Du kommer kanske inte få stopp på Valda eller på sandscreener om med den svinghastigheten. Nej. Men du kommer få längd i den, absolut. Så där ja, där fick du lite mer spin i den också. Ja, det är ju kul om man... Men sagt, det är ju kanske inte det jag söker. Det är inte det du... Men det är söker. Roligt att det finns. Men du ser ju också att... Sjukt nog, samma längd och allting. Så ökar du svinghastighet med den. Du kallar den 180. Ja. Ganska konsekvent med han också. Men behöver man slå en järnsju 180? Absolut inte. Nej. Och hur mycket sa, om man tänker oss liksom den järnsjuan mot MB, hur mycket grader är det skillnad i? 7 grader. 7 grader. Så att... Och då kommer ju många att hävda att alltså, det är de där 7 graderna som gör skillnaden i min slaglängd, men visst är det inte riktigt så, va? Nej, alltså det finns ju olika. Loft, mindre loft ger alltid lite mer bollhastighet. Ja. Så att bollhastigheten här... MB'n kontra Epic'en är 12 grader eller 12 miles per hour i snitt i bollhastighet med samma svinghastighet. Mm. Så kan man ta det då ungefär gånger 2 så är det ungefär de metrarna, så det är nästan 20 meter extra. Ja. Så att det är att klubbhuvudet är hetare, du får mer bollhastighet och det gör ju att du får mer längd. Ja. Men det är också därför man måste hålla ner loften lite för annars hade den typ bara gått upp i taket. För utgångsvinkeln är ju, alltså launch angle är ungefär 1-2 grader mindre så den går lite lägre absolut. Ja. Men inte så mycket som, det är inte 7 grader mindre. Nej. Så att den 7 grader för dig är i 2 klubbor. Den skulle gå som en järnfemma i så fall och det gjorde den ju inte. Då är vi tillbaka där vi har hittat en mysklubba för Max Bag tror jag. Ja. Så ja, den ska jag ha. Han sitter fint där borta vid flaggan. Det gillar jag. 154 carry. Ja. Bra spin. Gjorde du något annorlunda med den här i... Nej. Ingen... Att, det är ju det. Det du ska ha är 2 flat. MB-huvudet har vi bara med... Ja. Med standard. Så den du slår där är ett standard. Men som du slår bollen just nu så tycker jag att du ska ha lite flätklubbor. Ja. Och det kändes ju... Alltså, ja, det jag tror känslan det kändes... i bollflykten hur jag kommer in i bollen blev ju... Ja, man, den kändes, det låter kanske lite nördigt men bättre med 2 flät eller vad nu var jag provade med. Exakt. Men den här kombon är ju underbar. Där har vi då pitchen på 47 grader. Mm. Så att i det sättet så kan man ju spela för att mycket handlar om när vi pratar om de andra klubborna och sånt så är det ju hur man bygger upp setet sen. Ja. Speciellt upp mot logwedgen då. Så att när det finns pitchar som är 43 till exempel så brukar vi ha en approach wedge i setet och sen kanske 2 wedge här efter. Precis. Du skulle kunna gå det klassiska som många fortfarande vill, 52, 56, 60. För då får du ungefär 4-5 grader mellan varje klubba. Approach rate finns i det sättet också då, som är 51 grader. Ja. Så kan man ta den om man gillar mer utseendet av en... Om man säger klubban i sättet för att slå de 100 meters slagen ungefär. Mm. Så det är lite ett val. Annars gör man då en... Hos oss, McDaddy 5-man, Jaws wedgen. Och så tar de i wedgar. Hur skulle du säga, jag som använder, jag spelar ju som du säger 52, 56, 60 idag. Ja. Och 52 är ju bara fulla slag. Ja. Hade du då rekommenderat att man kör en approach wedge i samma uppsättning som
Det skulle jag absolut rekommendera. Om, för använder du inte den att du ska göra chip and runs och sånt, så tycker jag nästan, är det fulla slag personligt, så får jag kör approach wedge, får jag då en 50 grader eller 52, så får jag någon tanke att jag börjar öppna kroppen lite. Ja, men jag märker av lite samma grejer. Ja, så jag gillar ju att se på en approach wedge, ser ut som pitchen, fast den går lite kortare och så vet man. Man är ju en vanlig människa, så det sätter sig ju någonstans där. Det gör ju faktiskt det. Så det tycker jag absolut A-wedge. Och sen då 56-60. Man kan göra en fitting på det. Vi kollar hur du kommer in i sulan och allting. Mm. Men man vet att det är olika att slå från matta. Kontra att du kommer ut i en bunker. Då ställer du det på ett annat sätt, för du känner att det här är bunkern. Du kommer och plockar upp den. Mm. Du ställer inte slå samma slag med på en matta egentligen. Nej. Där vi har hittat en mysklubba för Max Bag, tror jag. Ja. Så ja, den ska jag ha. Han sitter fint där borta vid flaggan.